välkommen. Här står jag med Lisa och hennes häst Hope som hon håller på att utveckla. Det är en av våra räddningshästar som Lisa har tagit till sig och utveckla. Hon är bara hur gammal? 3,5, ja. Hon är den sista dotter till mitt superstora Tina som är en av de mest utmanande hästar jag har haft i mitt liv. Och det som Lisa jobbar med just för tiden med Hope är sidvärtes rörelser. Och lite mer det här med att Hope ska komprimera sin kropp och börja tänka bakåt och sidvärtes samtidigt. Så Lisa, berätta lite hur det har gått nu när du har lekt med henne. Det har gått bättre. Hon kan hålla den här linjen mycket bättre nu. Okej. Okay. Hon kan hålla linjen. Sin kropp. Nej, det är det som är hennes problem. Det är att hon är ung och hon tycker om att gå framåt. Så därför det att komprimera sin kropp och använda bakdelen är besvärligt för henne. Så låt oss se hur det går och så tar vi det därifrån och så. Här kan ni se hästen vill gärna ta huvudet upp och det är ett tecken på att hästen tänker framåt även om hon rör sig bakåt. Och det är också lite ett tecken på att hästen är lite osäker och inte helt vill göra det som Lisa gärna vill. Och Lisa gör det väldigt fint att vara snäll och långsam. Så om du testar den andra vägen. Så det hon gör här är att hon backar hästen. Ber hästen tänka bakåt och svänga framdelen över samtidigt. Se, hästen tänker framåt när hon njuser på halmen sådär och inte backa. Så hon håller på att backa, backa, backa. Nu kommer det och så över. Men igen, nästan direkt så tänker hästen framåt. Och det är något som vi ska ha, inte tagit ur henne, men det är något vi ska ha henne mer balanserad i. Hon går framåt, hon går framåt. Hon flyttar sig ganska fint sidvärtes, men hon tänker framåt, hon tänker inte bakåt. Så där när hon tar framdelen över och inte flyttar rumpan är ett tecken på att hon tänker egentligen framåt. För det, då blir hon mer rak den vägen hon går, så hon egentligen går framåt. Fast bara lite så här, istället för att verkligen tänker bakåt och går och kryssar över, så går hon på något sätt framåt. Skaka och mer på rumpan. Okay. Yes. Får gärna ta kortare rep där. Där, det var riktigt fint. Yes. Så nu börjar hon komprimera sin kropp ganska bra. Sidvärten så mycket där och så slutar. Där gjorde hon allt perfekt. Hon komprimerar sin kropp. Hon har fortfarande huvudet lite högt. Det gör ingenting tills vidare. Men hon verkligen lyftade ryggen och det blev lätt när hon flyttade sig sidvärtes. Jag vet inte om du kände det. Nej, okej. Okay. Men hon blev lätt. Hon lyfter ryggen, vilket betyder att jag kan visa det. När hon gör sin kropp längre och inte lyfter ryggen, så tar hon huvudet upp och så blir det så här. Det som hände här, det var att hon tog ryggen upp och blev komprimerad lite så här. Hon har fortfarande huvudet uppåt, men hun komprimerade sin kropp istället för så här.
Og det var det vi søger efter. Ikke så meget sidværdighedsgrejen. Nu er det mere kvaliteten i at hun løfter ryggen og anvender rumpen og komprimerer sig. For då kommer hun, då engagerer hun hovedet meget mere. Og hvad kan man sige? Er mentalt mere med, i stedet for bare hovedløst at gøre øvningen, så er hun med og tænker, okay, Lisa hun er specifik, hun vil gerne have noget mere end bare sidværdes. Og då börjar hun tænke, hvor er det hun vil, og teste alt. Det er derfor, det ser lidt rørigt ud. Men det er så fort, at hun fatter, okay, jeg skal rumpen ind under mig, løfte ryggen, gerne hovedet mere og gå sidværdes. Då börjar hon fatta det. Jag tror jag ska flytta mikrofonen lite grann. Så ja. Okej, så bara fortsätt. Så se om du kan titta efter att hon lyfter ryggen och blir lätt till ben. Det er det første, vi titter efter. Sen bliver det, at hovedet kommer nedåt. Rigtig fint. Rigtig fint. Der så du det selv. Jättebra. Og så kommer hun til dig og siger, var det bare det? Og det er super bra. Så nu vil vi holde en liten rast, bare for at ligesom låte hende smelte det. Og hun selv kommer ind og siger, jaha, det var det, jeg skulle. Så rigtig fint, rigtig fint. Der løftede hun ryggen, benen kom nærmere hverandre, og det gik let. Og det er oftest det, man ser på i början, det er, at det, helt pludselig blev det let at flytte hende. For det kan være lidt svårt at se med niveauer om ben. Men ja, du så det själv, så det är jättebra. Ja. Och det är ett tecken på att hon lyfter ryggen också. Och det som också hände, det var att hon hade huvudet väldigt högt, men hon sänkte det till lite lägre samtidigt. Det är bra. Och så fort du slutade så, var det det? Så tittade hon på det. Och det är jättebra. Så nu kan vi testa den andra vägen. Bara för att se. Det er veldig mye fremad i hesten. Hun tænker fremad så fort du gjorde det. Det var lidt for tidigt med stikken. Der. Det er derfor hun flyttede på sig. Så får hun at tænke fremad. Yes. Hold rytmen med repet. Hold rytmen bare. Langsom rytme. Det gør ingenting at hun bakker hele vejen ned til vejen. Så længe hun bakker hele tiden. Og så vil hun börja tænke sig nu. Yes. Der. Så der. Rigtig fint. Der. Så særligt på den her siden. Skal du gå lidt langsommere og mere på rumpen, så hun står mere rak som der, og ikke drar ud. Og det er troligvis, for hun er lidt mere usikker på højre side og vil gerne fly lidt mere. Det er derfor, hun virkelig forsøger at gøre så, at hun kan fly. Okay? Så hvor gå langsommere og være lidt mere specifik om rumpen og bakken. Nej, det er vi ikke, eftersom hun er lidt usikker på den siden, så er vi ikke så himla nøgge med det. Utan vi er mere nøgge med det andre. Det er næsten som at, om du venter et tag, det er næsten som at repet drar hende. Så der kan du gøre en liten grej her. Bare tage repet dit. Så hun ikke skal dra det så meget. Nu ser vi ikke gøre her. For det kan man gøre i princip uden at det påvirker hende.
Og det er bare lidt känsla, men det har du. Delen. Så nu gör hon det riktigt fint för den, från den här sidan. Hon saknar fortfarande lite nu, men när du då testar gör det här Liberty utan lina på, då kommer hon att bli mycket bättre. För då har hon inte repet som tungt. Hon är väldigt sensitiv vad det angår. Hun lysner veldig fint på repet, hvilket jo er bra når man skal ride. Det er lidt modarbetende her, men det er jo ingenting. Det er bare grejer, som er til for, at hun har muligheder at lære sig. Okay, Lisa hun drar ind i repet, men repet som prøver det, så skal jeg ikke komme til hende. Men om Lisa bjuder ind i hende, så skal hun komme til. Så det er bare muligheder for hende at lære. Alt betyder noget. Ingenting betyder også noget. Så om du gør ingenting, betyder det noget for hesten? Ja, det betyder, ja, men då skal jeg kanskje ikke lyssna så mycket på repet, men på det andre. Så testa igen den sista vägen. Eller andra vägen. Så den sista gången, den andra vägen. Yes. Så där, vänta. Där när hon egentligen tog huvudet lite dit, så är det du kan hjälpa henne. Så ser jag kan visa. Så vi backar lite grann här. Så där när tar hon huvudet så kan man hjälpa med stringen. Nu tar hon huvudet så hjälper vi med stringen. Inte sluta backa lille vän. Så där tar hon huvudet så kan man hjälpa med stringen. Så jag hjälper henne att fånga det tidigare. Ja. Så vi hjälper henne att fånga det tidigare. Nej. Varsågod. Sådär, flick så repet kommer framför. Så hon har en möjlighet för att ta huvudet bort. Kan du se? Hon drar sig väldigt mycket. Så det är i princip det enda du gör med repet, det är att få det dit. Yes, där var den riktigt fin. Så rumpan. Nu börjar hon att... Där var det riktigt fint. Där var det riktigt fint. Superfint. I alla fall mycket bättre än innan. Och det är allt vad vi strävar efter. Till att börja med när vi utvecklar hästen, särskilt unga hästar, så tar vi det i små steg. Så vi liksom, istället för bara att skyffla in kunskapen, så matar vi in kunskapen med en sked. Och det gör att hästen inte känner att den är i träning, utan det bara blir en naturlig övergång, en naturlig del av livet när man gör det i sådana små grejer. Och sen så kan du gå vidare och göra något annat som hon kan och återkomma till det här och få bara lite men mycket kvalitet. Så lite steg, lite framsteg men med mycket kvalitet i det du gör. Okej? Så det var egentligen allt för denna gången. Nu ska du så själv gå ut och leka med henne och utveckla det här vidare med den kunskap du precis har fått. Så vad har du lärt? Vad ska du fokusera på? Så ta det lugnt och titta på att hon lyfter sig och om hon är osäker att man tar det lugnare och fokuserar på det som hon behöver. Ja. Ja, precis. Och det här med att, kan man säga, det är repet som drar henne, så du gör den där lilla för att hjälpa henne med huvudet och hjälpa henne med rumpan. Och verkligen tänk bakåt. Så, men du gör det jättefint. Så tack för det.